Okej, okay. Årets slag. Ska vi börja med målvakter? Målvakter, låter bra. Vem har varit med? Massa bra där. Ter Stegen, Oblak, Alisson, Ederson. Jag tycker att Ter Stegen är den bästa. Jag håller med. Ska vi köra Ter Stegen? Ja, vi kör fan. Backar. Det är svårt det här. Men ska vi börja med två eller ska vi köra två mittbackar? Ska vi köra Ramos och Van Dijk? Tycker jag. Stabila. Ja, de förtjänar det. Går vi för ytterbackar eller? Ja, det är ytterbackar, men det finns ju många mittbackar också som har varit duktiga. Så att det är svårt att välja. De Ligt hade ett väldigt bra år också. De gjorde det väldigt, väldigt bra med Ajax också. Sen så... Men då kanske han förtjänar en plats. Så vi kan flytta ut Ramos som högerback. Så kan vi stoppa in De Ligt på mittbacken. Så vi gör så? Ja, vi kör en liten byte. Ja. Yeah. Någon bra ytterbackarna. Jordi Alba är en fantastisk vänsterback. Jo, men då tar vi han. Mittfältare. Ska vi bara gå offensivt eller ska vi ha någon som har gjort något bra? De Jong, han tycker jag är väldigt... Som är i Barcelona på Ajax förra året. Det är bra start. Ska vi göra det? Ja, vi kör. Yes. Så vi har Dybala, Kanté, Verratti, Marco Reus, Modric, De Bruyne. Ja, som sagt, alla är bra, så det... Det är upp till oss att välja vad vi ska göra. Nu ska vi göra så att vi stoppar in Kanté och De Bruyne. Ska vi göra det? Ja, vi kör så. Åh, nu blir det svårt här. Forward. Det här är svårt. Men ska vi börja med de två självklara, eller? Messi och Ronaldo. De måste ju vara där inne, eller hur? Ska vi köra sånt? Vad tror du? Det var Mbappé. Han var också bra förra året. Sant. Ska vi gå för lite yngre? Ska vi ta Mbappé där uppe? Ja, ska vi göra framtiden. Det? Ska vi göra det? Det låter bra, va? Det är ett bra lag. Mycket, mycket bra lag. Kul. Klara. Bra jobbat. Så det här är våra röster på årets lag. Gör ert val nu.